Kortfilm! Organiska föreningar del 10. Vad påverkar ett ämnes Punkt respektive smältpunkt? Jag heter Niklas Ren och jag lär lärare på Helsing gymnasiet i Bollnus. Vad menar jag då med kortfilm? Jo, mina kortfilmer är max 10 minuter långa och fokuserar på det viktigaste. Men ni som vill lära er mycket mer ni bör även se de längre filmerna som jag har gjort. För i de längre filmerna så förklarar jag allt lite utförligare, tar upp fler saker och har ofta med fler exempeluppgifter med fullständiga lösningar. Med det sagt så tycker jag vi kör igång den här kortfilmen. Ja, vad menas med ko-punkten? Och Definitionen det är att ko-punkten för ett ämne är en temperatur då ämnet övergår från flytande form, eller från vätskeform, till gasform. Alltså att ämnet börja koka. Ja, då tänkte jag förklara vad som påverkar kokpunkten för ett ämne. Och Det första jag kommer in på det är det omgivande lufttrycket. Eh, vid ett högt omgivande lufttryck då krävs det ju en hög temperatur för att ämnets molekyler ska kunna övergå i gasform i stor omfattning, hela vätskan, så att gasbubblor bildas. Då. Och det här omgivande lufttrycket trycker ihop vätskan försvårar för ämnesmolekyler att lämna vätskan i form av ånga eller gas. Är däremot lufttrycket lågt så kommer ämnesmolekyler lättare kunna lämna vätskan och därmed koka ämnet vid en lägre temperatur. Och som exempel, vatten kokar vid 100 grader vid havsnivån men vid cirka 71 grader på toppen av Mount Everest. Ja, sen den andra faktorn, och det är det vi kommer att prata om mest i den här filmen. Då det är ju antalet intermolekylära bindningar mellan ämnesmolekyler och styrkan av varje enskild bindning. Antalet bindningar och styrkan av varje enskild bindning påverkas av de här två sakerna. Molekylens storlek och geometriska form, det påverkar antalet bindningar. Molekylens polaritet, det påverkar styrkan av de enskilda bindningarna. Det påverkar liksom vilken typ av bindningar som kan uppstå. Då. Så att det är alltså följande faktorer som har betydelse för ämnets intermolekylära bindningar och därmed för kokpunkten. Molekylernas storlek, molekylernas geometriska form och molekylernas polaritet. Ja, då tänkte jag försöka förklara varför molekylernas storlek har betydelse för antalet bindningar och därmed för kokpunkten. Och om vi jämför pentan med metan och jag har två bilder på de här nedanför. Så ser vi att det är stor skillnad på deras kopunkter. Pentan består av 5 kol med tillhörande väten, kopunkt på 36,1 grader. Men kollar vi på metan, då är det 1 kol med tillhörande väten, då har vi en kopunkt på minus 161,6 grader. Alltså en väldigt stor skillnad i k-punkt jämfört med pentan, som hade 36,1 grader. Vi ser också att molekylmassan skiljer sig åt och vi ser på strukturformen här att det är väldigt stor skillnad i storlek. Så det verkar finnas ett samband mellan storlek och k-punkten. Och då är det så att pentan kan skapa fler intermolekylära bindningar. Ingen av de här ämnena kan skapa vätebindningar eller vanliga dipotipolbindningar. Utan skillnaden beror på att pentan kan skapa fler van Alltså London distributionskraft som man också kan kalla dem för. Och i de flesta fall gäller följande då. Om molekylstorleken ökar. Ja, då kan det uppstå fler van och då leder det till en högre kokpunkt. Så det är ett viktigt samband. Större molekyler, fler van högre kokpunkt. Och det här är ett väldigt tydligt exempel på det. Här då. Det har att göra med liksom kontaktytan kan man säga. Har du många pentanmolekyler så kommer många sådana kunna lägga sig mot varandra, de får större kontaktyta och då kommer fler sådana här kunna bildas. Då kommer vi in på molekylens polaritet. Då. Och då är det så att molekylens polaritet och förmågan att skapa vätebindningar, det har betydelse för kopunkten. Hög polaritet innebär ofta en hög kopunkt. Har man hög polaritet så har man ofta en hög förmåga att skapa vätebindningar alternativt vanliga till och, och de här bindningarna, då, framförallt vätebindningar, de är betydligt starkare än van och bidrar till en hög k-punkt hos ämnet. Om vi jämför de här tre ämnena här nere 1,2 butandiol så har den två stycken OH-grupper. Pentanol har en OH-grupp medan septan har ingen. Den här har en hög polaritet på grund av att den har de här minedipolerna Eller polära grupperna som man kan kalla dem för, OH-grupperna. Här uppstår det laddningar. Syret ruttnar till elektronen får minus, vätet förlorar får plus. Så här har vi tydliga laddningar, tydliga laddningar, tydliga laddningar. Däremot själva core de har ju inga tydliga laddningar. Eh, har man de här polära grupperna, ja men då kan man skapa vätebindningar. Då får man en hög polaritet. Den här kan också skapa vätebindningar men inte lika många som den här. Och den här kan inte skapa några vätebindningar alls. Den här har bara kol och väten. Den här kan bara skapa van der Kollar vi storleksmässigt på dem så är ju faktiskt den här lite större, den har den högsta molekylvikten. Men de är relativt lika när det gäller storleken. Men när vi kollar på kurpunkten. Den här har en kopunkt på 194 grader. Den här på 138 och den här på 98,4. Så att om vi jämför molekyler med snarlik storlek eller ganska lika storlek. Men då kommer det få jättestor betydelse om de har förmåga att skapa vätebindningar och till viss del också även vanliga dipol och Men vätebindningar framförallt är ju starka bindningar då, när vi pratar om intermolekylära bindningar. Då tänkte jag avsluta med att prata om smältpunkten och vilka faktorer som påverkar smältpunkten och vilken skillnad det finns mellan vad som påverkar smältpunkt och vad som påverkar kokpunkt. Smältpunkt, då, eller fryspunkt som det också kallas för, är en temperatur vid vilken ett ämne övergår från fast till flytande form. Eller tvärtom, om vi pratar om fryspunkter, från flytande till fast. Vad är det som påverkar smällpunkterna? Ja, de faktorer som påverkar kopunkten, de påverkar även smällpunkten. Men det finns en viktig skillnad. Och det är att molekylernas geometriska form påverkar smällpunkten mycket mer än vad den påverkar kopunkten. Varför har den geometriska formen en mycket större betydelse för smältpunkten än för kokpunkten? Jo, det är så att i fast form då ligger molekylerna fixerade mot varandra och byter inte plats. Och om de kan paketeras tätt mot varandra då kommer det få mycket stor betydelse för smällpunkten. För det är nämligen så att antalet van byr de blir nämligen många, många fler om molekylerna liksom kan stapla som byggblock mot varandra och komma i kontakt med grammolekylerna på alla sidor. Och desto mer symmetriska molekylerna är, desto bättre kan de paketeras i fast form. Desto högre blir smältpunkten. Däremot i flytande form, alltså om vi ska få ett ämne att övergå från flytande till gasform, i flytande form då har ju molekylerna mer rörelseenergi. De åker omkring huller och buller i väskan. De byter ständigt bindningspartners med varandra. Och det innebär att molekylerna kommer i flytande fas aldrig hinna paketeras tätt mot varandra särskilt länge. De krockar, skapar bindningar, släpper, byter partner och så vidare. Så att det blir liksom inte den här maximala paketeringen av molekyler. Så att därför kommer den geometriska formen ha mycket större betydelse i fast form jämfört med i flytande form. Och därför påverkar smältpunkten mycket mer än vad det påverkar kopunkten. Det var allt för den här gången. Här har ni en länk till en mer omfattande film inom samma område. Så vill du lära dig lite mer, förstå här lite mer på djupet så kolla gärna på den här filmen också. Då, då tackar jag så mycket för att du har lyssnat på den här presentationen. Vill du se fler undervisningsfilmer så gå gärna in på någon av mina två Youtube-kanaler. Tack för mig!